Ja, jag filmar, det är bara köra. Träffar du? Träffar du stenen? Prova sen den vänstra plåten om du känner att du kan få träff på den. Den vänstra plåten om du kan få träff på den. Okej, okay, jag tittar. Ja, jag såg något. Träffar du ligger precis vänster om den tror du? Ja, tror det. Ja, lite vänster tror jag träffar. Det dammar ju till i alla fall. Yes. Här där var träff. Smack. Ja, lite till vänster tar de. Träff. Ska vi kolla här sen?